Och här kommer Johnny Hector. Välkommen in, Johnny. Varsågod och sitt. Så ja, vi börjar där. Jag ska bara få en stängd dörr. Ett ögonblick, jag ska stänga en dörr till bara. Så. Vi kommer ändå höra oss själva lite, Johnny. Ja. Du är svensk mästare igen, grattis. Ja, tack. Ja. Det var ju ett tag sedan senast. Ja, 20 år sedan. Ja. Så du känner inte så här, nej men det här är en gammal van känsla som jag inte behövde uppleva igen. Nej, nej. Så känns det inte alls. Nej. Utan jag funderar på vad SM ska gå i om 20 år. Ja. 2042, det får vara nästa mål. Det är din vinstfrekvens. Ja. Men det har gått otroligt bra. Jag intervjuade ju dig efter 4 ronder tror jag det var. Och då sa du, det delas inte ut några etapppriser. Men liksom, det hade inte spelats någon roll om det hade delats ut etapppriser eller slutpriser eller någonting. Utan du har lett genom hela turneringen. Ja, det har jag gjort. Ja. Men det har spelat roll på det viset att när vi spelade här i Uppsala senast. Ja. Så var det nästan etapppriser från Electrolux. Ja. Skönhetspartiet Våron fick ja. Något från dem. Och, ja. Och då vann jag faktiskt. Den ena dagen fick jag skönhetspriset och vann en dammsugare. Ja. Och så gick det 2 dagar och så vann jag skönhetspriset och vann en dammsugare. Och då skulle jag ta hem de 2 på tåget efterföljande. Så ja. Det spelar roll ja, med tapppriset. Ja. Känner du, grämer du över att du inte har lyckats spela dig till 2 dammsugare även i denna? Nej, tvärtom tänker jag. Resan blir kanske lättare att komma hem. Ja, så att, ja. Du sa ju sist, och man vet inte förrän man har gett upp. Men jag har försökt hålla koll på dig i kameran när Tiger och Jung Min restes upp. Hur snabbt såg du att deras parti hade slutat i remi? Jag såg ju ställningen innan. Och i och med att partiet tog slut så tänkte jag att det hade blivit remi. Ja. Och liksom, hur svårt är det då att fortsätta spela det här partiet? För jag menar, då inser du att ja, men nu är jag ju svensk mästare. Ja, men det var rätt så lätt för att innan tävlingen tänkte jag att jag ska sikta på att få en halv poäng mer än nummer 2. Ja. Och när de tog remis så var jag inte bara tvungen att förlora för att det skulle stämma med uträkningen. Din målsättning. Ja. För du hamnade idag i en ställning som du skulle hålla ihop och sen så kom det något feldrag och han slog till direkt. Det var, om jag sammanfattar det idag. Ja. Ungefär, ja. Spelar man ner till en passiv, dum ställning och så. Tror du att du hade åkt på den missen om det inte redan hade varit klart? Sjunker liksom uppmärksamheten en aning? Ja, det är inte säkert att jag hade undvikit missen, men vi hade nog spelat ett annat parti om de andra hade varit en halv poäng efter. Ja, just exempel. Det. Det hade blivit en annan typ av schack. Ja, det tänker jag. Ja. Hur, alltså, du har ju sagt, solen skiner och maten smakar bra, sa du sist. Ja. Och hur länge kommer solen skina och maten smakar bra, tror du, efter det här? Ja, det blir till nästa parti. Kanske. Det blir till nästa parti bara. Ja. Jag vet inte, men man får vara glad när man har chansen. Ja. Alltså. Är du förvånad? Alltså, jag menar, du tippades ju inte som favorit. Alltså, man har liksom, alltså, alla vet att du är en stark spelare. Alla vet att du liksom är med år efter år i Sverigemästarklassen. Du presterar ibland väldigt bra. Du liksom så här. Men det är ju länge sedan då det är så här riktigt, riktigt toppplacering. Är du förvånad över att du, liksom, att du fortfarande... Ja, det får jag medge att det är jag. Ja. Att du fortfarande kan vara bäst i Sverige. Jag vann SM, det är överraskande. Bäst i Sverige var lite att ta in. Ja, okej. Okay. Men att du fortfarande kan vinna SM överraskade även dig en aning? Ja, det gör det. Det är sällan jag spelar turneringar nu då. Olyckorna inte kommer. Och nu som nu till sist när det inte är avgörande längre. Och kan du sätta fingret på någonting som är annorlunda i år som gör att olyckorna inte har drabbat dig? Nej. Det är svårt själv att liksom... Ja, det är så detaljer nästan som gör om man vinner eller förlorar. Eller det är en liten skillnad, tycker jag. Ja. Men om det är någonting som verkligen har belönat sig det här SM:et, och som har varit väldigt roligt för oss som har tittat också, så är det ju också det här att du liksom... Ja, men till exempel igår mot Pia.
Så här, de flesta tänker, ja men Johnny måste vara nöjd med remi, hyfsat. Det är ganska jämnt, det blir ganska, inte så mycket. Men du, liksom, du ser till att ändå trycka, trycka, trycka och vinner fantastiskt, på ett fantastiskt sätt, ja, det i partiet var, det igår. Var bra arbetsseger, ja, igår. För det är svårt att vinna när Pia spelar självförsiktigt och en bra spelare. Så det kanske det jag är mest nöjd med. Mm. I de andra partierna har det varit mycket tillfälligheter. Alltså att mm. både jag och mina motståndare har haft chanser. Mm. Stora chanser. Mm. Men är det partiet mot Pia det är du mest nöjd med? Eller går du peka ut något sånt? Jag tror jag gjorde minst fel i det partiet. Mm. Och det var rätt så roligt som omväxling. Ja. Ett sånt parti. Precis. Det är liksom det partiet som Stockfish hade klappat dig mest på ryggen för, tror du? Av dem jag spelar här. Ja. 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 Jag vet inte om du vet om det, men jag menar, du har ju en av de tuffaste schackuppgifterna kvar i sommar. Och det är nämligen att nu redan kommande vecka ska du spela Sommarblixten. Och du har lottats, det är en turnering i Malmö, du har lottats i samma grupp som jag. Åh, herregud. Ja. Ja, då får vi se hur länge solen skiner. Det är kanske nästa parti. Ja, just det. Jag kan ju säga att jag är väldigt glad att jag redan kommande vecka ska få spela ett tävlingsparti mot den nya svenska mästaren. Ja. Stort grattis, Johnny. Ja, tack så mycket. Tack för att du kom förbi här nu också. Och njut så mycket du kan av din seger. Och så länge du kan, inte bara till nästa parti. Jag tycker du ska ta till nästa SM. Det blir försök. Typ onsdag, det lät lite som ett hot. Ja, det är bra. Ja. Tack. Tack.